Morgens och välkomna med till ett nytt avsnitt av Ekenäs Powerboat Clubs serie Sjösvin. Förra veckan så träffade vi Arthur med hans Donche 26, en amerikansk muskelbåt med V-skrov. Och i det här avsnittet så kommer vi att se något helt annat, alltså det motsatta. Nämligen utombordskatamaraner. Tillsammans med vår host Dennis Westerholm, som bygger och äger formarna till Argo 23, så kommer vi idag att kolla lite på skillnaderna på de här båtarna. Att vad är för och vad är nackdelar? Och så kommer vi också att få höra Dennis tävlingshistoria och varför det blev just Argo. Så ta en bekväm ställning i soffan och följ med på ett nytt avsnitt av Sjösvin. Ja, nu är vi hemma hos dig Dennis i Ekenäs, var du i dagens läge bosatt och även bygger det kanske mest kända båtmärket i Finland när det kommer till pojkdrömmar. Ja, välkommen till Gammelboda, roligt att vara med i ett program. Det stämmer alltså, Argo är faktiskt de mest framgångsrika båtarna genom tiderna när det kommer till tävlingsbåtar. De har över 50 världsmästerskap och hastighetsrekord. Vill du Dennis berätta lite mer om dig själv då? Lite historia och hur har du börjat med det här? Ja, alltså jag flyttade till Ekenäs för 2 år sedan och tillverkar nu Argo 23-båtar. Delningsbåtar och snabba båtar, att åka fort på vatten, det har varit nära mitt hjärta hela mitt liv. Och en dröm också för mig när jag var liten. Nåja, så det är en pojkdröm har gått i uppfyllelse. Precis. Häftigt. Men hur kommer det sig då att det blev just Argo? Du har ju delat en hel del i dina dagar. Att kommer det här valet från erfarenhet? No, visst, jo, jag har ju kört i många olika klasser längs med årets lopp och det där. Jag tycker att Argo, av alla de båtarna jag har haft, jag har kört enskrossbåt, jag har kört katamaraner med mindre maskiner och större maskiner, så Argo är nog den klart häftigaste båten och roligaste att köra. Det ser nog ganska häftigt ut. Precis. Ja. Och just den här Argon som vi står vid här nu, så den här har du liksom byggt helt själv eller? Ja, det stämmer. Jag har låtit bygga den här båten på Marino i Sibbo. Så den är byggd i Finland då. Och det gällde att hitta en leverantör som kunde göra handlaminering och bygga den så som den är tänkt. Och Marino har gjort ett fantastiskt arbete. Okej. Okay. Men hur är det? Det är alltså så att du äger den här formen till Agrocat-båtarna? Jo, det stämmer att för cirka 1,5 år sedan så bestämde jag mig för att köpa de här formarna. Och det här är ju kronjuvelen av Argo-båtarna. Det här är den största Argo-båten som har serietillverkats. Och jag ville se till att de här båtarna får deras story gå vidare och att det inte dör bort. Och att inte är formarna hamnar i ett annat land där var de sen inte bygger de här båtarna. Exakt, ja. Okej, okay, men berätta lite mer om den här båten och vad är det för grejer? Längd och maskin och här är allt möjligt att berätta om. Ja, det här är alltså en katamaranskrov som man kan se. Det betyder att enskrovsbåtarna är ju i sådana här långa, väldigt smala. Katamaranen är bredare och den här båten är 20 meter lång, 2,35 bred. Och den väger så här riggad med den här maskinen och utrustning i så cirka 700 kilo. Det var inte mycket. Det är lätt. Just det. Men lite mer här detaljer, hur går det till när man bygger en sån här båt då? Var börjar man? Det här alltså, nu måste man skilja mellan två saker. Alltså fritidsbåtar byggs ju så att man sprutlaminerar, det vill säga glasfibre och den här hartsen så sprutar man som man skulle måla. Så det sprutas in i formen och det blir liksom då skrovet. Den här båten är byggd så att man har glasfibermattor som man applicerar och egentligen rullar ut hartsen som man skulle måla. Och det här, sen har man då ett kärnmaterial som då är antingen balsa eller PVC eller något annat plast.
Och sen kommer det igen ytterligare ett lager med glasfiber som man handlaminerar. På det här sättet så får man en mycket starkare och lättare konstruktion. Okej, just det. Så fast det ser ut som en fullfjädrad tävlingsbåt, så är det kanske det som den är bara egentligen till för, eller? No, den här första version, eller första nytillverkningen som jag nu kallar 001, så den är faktiskt byggd för att åka fort och åka tävling. Och jag har själv åkt det här året i offshore-klass och vunnit FM-guld med den. Men tanken är den att vi ska det här, bredda på det här konceptet, vi ska söka en bredare målgrupp och det där större marknad och göra det här till en 4-personers version. Det är på programmet. Okej, vad häftigt. Nu allt det här med båtbyggande så måste ju ändå komma från din rätt så långa tävlingskarriär. Och hur startade den? Var började allting? Det stämmer. Jag tävlar många herrans år och det började 1992. Då köpte jag min första tävlingsbåt. Och jag körde byrace mest i västra och östra Nyland. Och därifrån sen ganska fort så började jag köra offshore-klasser av olika slag. Och det blev mer allvar och det blev FN-klasser. Okej, det är häftigt. Du nämnde ju de här olika klasserna. Så vitt jag vet så har du kört både V150 och 3C. Det stämmer antagligen. Jo, jag har kört totalt under de här 12 åren som jag aktivt har åkt så har jag kört i 5 olika klasser. Och längst har jag kört i 3C-klassen som är den snabbaste klassen som man kör i Norden och Europa. Och där är topphastigheterna, rör sig över 90 knop och man sitter inne i en sån här säkerhetskapsul och är fastspänd i fempunktsbälten och har syremask och det där. Det går undan. Ja, det tror jag. Men det där, du nämnde att du har vunnit FM-guld också, så du har klarat dig bra. Har det blivit riktigt internationellt också? Det nämnde du i Europa. Men är det något speciellt som du kommer att tänka på någon sån här tävling? Ja, jag har för det mesta kört de här nationella FM-serierna här. Och där har jag plockat 10 FM-medaljer. Och jag har också deltagit i Europamästerskapet i Nynäshamn 2016, var jag körde som blev femte i ganska hårt sällskap där, med många världsmästare framför. Nej, just det. Det låter riktigt bra. Och sen en annan grej som också bör fundera på kanske lite, att det är ju någon sån här billig hobby kanske. Men att, hur har du klarat det ekonomiskt? Är det viktigt med sponsorer? Visst är det ju det. Alltså, till saken hör att åka tävling kostar i sig inte så mycket. Men ekipage kostar och utrustningen kring det. Det som det är en av de viktigaste delarna i en sån här båt är faktiskt propellern. Och då måste du ha många olika propellrar beroende på hurdant väder och vind det är. Och är det plattvatten eller är det högsjö? Och det finns trebladiga och du har fyrbladiga propellrar beroende på lite hurdant tävling det är och väderleksförhållandena. Just det, okej. Precis, och nu är det ju så att du är självsponsor också för Ekenäs Powerboat Clubs Funrun. Och jag vet att du själv också både Funrun och Lästran och vi syntes vid Funrun annars i somras. Och hur har det gått det här? Ja, Funrun är ju, det måste man ju poängtera, att det är inte en tävling utan det är ju ett evenemang var många båtentusiaster träffas. Och hela, som namnet säger, så är idén att ha roligt. Och man åker på en bestämd rutt och så har man pausa, lunchpaus och man har roligt både före åkande och efter åkande. Det är ett väldigt lyckat och bra koncept tycker jag. Ja, jag måste nog instämma. Jag tyckte att det var ganska häftigt. Nu har du några planer på att delta nästa säsong? Ja, när jag blev kontaktad av Ekenäs Powerboat Club och de blev tillfrågade att om jag vill ställa upp som sponsor så fanns det många löften om hur de kommer att marknadsföra och publiciteten, hur de sköter den. Och jag måste säga att det överträffar verkligen mina förväntningar. Att evenemanget är väldigt professionellt skött och jag kommer definitivt att ställa upp som sponsor också nästa år och delta med en Argo. 23. Härligt. Det låter bra. Men precis, men då kommer vi antagligen att ses nog där. Absolut. Bra. Tack Dennis för det. Tack så mycket. Roligt.
Nåja, nu har ni fått träffa Dennis Westerholm och Argo 23 och hans projekt. Och i följande avsnitt vi får träffa männen som är bakom EPC och fanrandet. Och kom ihåg att följa oss på YouTube, Facebook och Instagram. Jag är Tony Lindholm. Morjens!